morgon, här sitter jag och redigerar vlogg. Och idag så ska jag ut och åka skidor. Nej, det ska jag faktiskt inte, jag ska in och åka skidor. Det ska jag faktiskt. Jag tänkte att jag ska försöka ha en hel dag på skidomen. Där jag åker några pass skidor, försöker med lite teknikövningar. Kollar på lite filmer, skriver ner vad jag vill göra. Kanske käka lunch där. Åka skidor helt enkelt. Och försöka få till en typ en hel dag. Vi får se hur det går. Jag känner att jag behöver få en sån dag nu. Så att jag känner att jag vill veta vad jag kan och vad jag inte kan. För om jag sen ska ta PT-lektioner. Då vill jag veta vad jag, det jag behöver öva på. Så det känns kul. Jag ska peppa mig på att komma in i kylan och snön. Och åka. Så nu är först lite kaffe på morgonen. Och redigerar klart den här vloggen. Katten är ute i fönstret. Eller på gården. Häng med och hoppas att du blir inspirerad. Jag kan ju då som sagt inte åka skidor så bra. Jag har ju åkt Tjejvasan och uppenbarligen så klarar jag ju den. Så jag har ju någon grundteknik. Jag har ju styrkan och konditionen såklart. Men att åka riktiga Vasaloppet är verkligen en utmaning för dig. Eller för mig. Det går bra idag. Så jag känner att jag måste få många mil i benen innan jag gör det. Och jag vill... Inför de här loppen som är en svensk klassiker så kommer jag vara supernervös. Men jag vill känna mig åtminstone trygg med att jag har förmågan att klara det. Och som det är nu, skulle jag ställa mig på Vasaloppsspåret nu så vet jag faktiskt inte om jag skulle ta mig runt. På när jag ställde mig på Tjejvasan då var jag nästan säker på att jag skulle klara det. Men nu vet jag inte. Så det kommer krävas en hel del av mig att göra detta. Jag är fortfarande nervös. Jag har ju fortfarande inte köpt klassikerpaketet så att... Ja, ah, det går fortfarande ändå sig, men jag vill ju inte det. Så idag är i alla fall någon form av fortsättning på starten inför Vasaloppet. Jag har kört två varv. Det går inte snabbt, men det är kul. Jag känner att det går bättre än förra gången jag körde. Så detta är andra gången jag kör sen jag körde till Tjejvasan. Och det känns faktiskt rätt bra. Ja, det känns som att jag trycker benen som jag glider bättre. Jag är säkrare när jag byter spår, säkrare när jag var backarna. Ja, det är nice. Alltså det här ger en så form och känsla av vinter. Och det ser mig gött. Men jag ska göra det här i 12 timmar. Det känns just nu osannolikt. Jag tänker att jag tidigare har klarat utmaningar. Som jag inte tror på möjligt. Och det är genomförbart. Det är massan som klarar det. Så först ska inte jag liksom. Det är som Pippi säger. Det här har jag inte gjort. Så det klarar jag säkert.
Det tror jag är ganska mycket fel här, nämligen att jag tar i med armarna ganska mycket. Så nu ska jag försöka köra fram och tillbaka lite här utan stavar. För att se om jag kan få igång benen och hålla balansen. Men det är riskigt, hur ser det igår? Och jag ska testa lite tekniker som jag har sett på dels filmer från Vasaloppet, men också filmer från Skidom där deras instruktörer har gett lite olika tips. Så ja, nu kör vi då. Okej, först så försöker jag bara ta mig framåt. Det gick ju, det var lite läskigt. Okej, okay, nu ska jag försöka glida lite mer för varje fot. Okej, nu har jag käkat lite och jag körde en timme typ lite drygt innan. Jag har en 4 varv och lite teknikövning. Det är sjukt om någon där inne så här, sa, tänk att man ska hålla på med det här i 12 timmar. Det blir lite så här. Jag vet faktiskt inte vad de klarar det, men jag tänker att jag kan inte vara ute i bättre tid än nu liksom. Ja. Jag blev så peppad den här maratonkillen som sprang i morse, som klarar maraton under 2 timmar, det är helt sjukt. Och då tänker jag att man måste kunna pusha sina gränser och göra det som känns som möjligt. Så nu ska jag ut och köra ett tag till och så får vi se hur det går. Min plan är att köra några timmar i alla fall och så ta lite pauser. Så nu ska jag ut och köra ett tag till och sen så kanske det blir kaffe. Du har kört i 2 timmar och jag har kört 7 varv. Nu känner jag att kroppen börjar bli trött. Så jag ska köra lite teknikövning. Så man får se om jag känns alltid. Men jag tror inte det. För det är väldigt mycket typ skitskodelever ute i spåren nu. Så jag tror att jag ska köra lite teknik. Så nöj mig och åka hem. Men det är så roligt. Ute i skrusket igen. Så jag körde 2 timmar skidåkning med en liten paus för ett litet mellanmål. Och sen körde jag lite teknikövningar. Så det blev totalt 7 varv, det vill säga 8,4 kilometer. Och det regnade. Plus teknik då. Jag är mycket nöjd. Kroppen känns bra. Den känns skönt, trött på ett bra sätt. Och jag hoppas att du blir peppad. Bara för att jag fortsätter följa med på det här äventyret som ska förhoppningsvis ta mig i mål i Mora 2020 på öppet spår. Känns så sjukt. Men hoppas att du blir peppad. Ta hand om dig och ha det så bra.